Ja, Tack så mycket för möjligheten att prata här. Sara Svahn heter jag, ST-läkare på Sahlgrenska akuten. Jag heter Sofia Munther, också ST-läkare på Sahlgrenska. Där! Där. Där. Yes, Sofia Munter heter jag. Samma sjukhus som du. Mm. Och vi ska prata om hyperkalemi. Eh, och precis som du nämnde att vi tänker att det är riktat till just ST-läkare, så det är ingenting som är revolutionerande, men kanske en sammanfattning och en en sammanfattning av den tidningen eller läkartidningsartikeln som kom ut ganska nyligen. Mm, det var bra påminnelse om ett ämne som ändå vi alla måste kunna. Exakt. Och vi börjar med ett patientfall som kom in till Sahlgrenska. En man som tagit 90 tabletter Kalejodid och det var ett suicidförsök då. Ja, då ska vi, se. vi klämmer in oss. Klämmer in oss Yes. Då har vi en Bengt som kom in med ambulansen tidigt på morgonen vid femtiden. Han hade ringt ambulansen själv och sagt att han tagit 90 tabletter, kalorid depå. Eh, och då två timmar senare och det här var ett suicidförsök. Han hade kronisk smärtproblematik och tyckte att han inte orkade mer längre. Eh, Bengt var känd på och sökt mycket och också varit mycket på sol, ganska akuten generellt. Mm. Han har det kända besvär med på satta och smärta över detta. Så han ringde då och eh, när ambulansen kom på plats så satt han med rakblad men han hade inte skurit sig. Så när han kom till akuten så gjorde man ABCDE eh, och han var stabil men lite EKG-förändringar. Eh, vaken och neurologiskt intakt. Även cirkulatoriskt stabil. Mm. Så det här var då ankomst-EKG vid eh, första kalium på 5,2. Och redan här, nu är tanken att det var, alltså man kan jämföra där på vänster sida, hans vanliga EKG och så ser man att det redan är en antydan till top t-vågor eh, på en diskret förhöjning på kalium. Och sen... Det, nu går det ju lite i förväg men han hamnar ju på IVA till slut och där några timmar senare när kalium ökat, eh, betydligt så ser man ju att T-vågorna är ännu mer toppiga. Med det här klassiska hypokalemi -utseendet. Och eh, till vänster höger så kan man jämföra morgonens EKG med eh, det här nu på eftermiddagen. Så ser man ju att det är en tydlig trend. Yes, kan byta till nästa. Eh, vid ankomsten så hade man ett kalium på 5,4, egentligen ingenting annat avvikande. En halvtimme senare har kalium redan gått upp till 6, fortfarande inget annat avvikande på blodgasen. Och en halvtimme efter det så har kalium gått upp till 8,7. Man är i kontakt med giftinformation som meddelar att patienten har tagit en dödlig dos kaliorid. Man behöver starta behandling. Giftinformation rekommenderar tarmsköljning med Movicol, åtta påsar i en liter vatten. Som man börjar med hälften direkt på akuten. Men patienten bör kräkas så att man avslutar den planen. Istället får man också forcerad diures med Furix 40 mg intravenöst med ringer Och eftersom patienten har tagit en så hög dos så behöver han ligga på IVA med täta kontroller och han flyttas dit. Där fortsätter de med samma plan med forcerad diures. Han får också glukosinsulindropp, Bricanyl och får en kalcium som är hjärtstabiliserande. På IVA sätter man på honom en dialyskateter för att eventuellt starta upp CRRT. Och så gör man en röntgen för han har ju tagit en intox och då vill man se om det finns kvar tabletter. Och det gör det, det finns en hel del. Man tänker tanken, ska vi börja med gastroskopi och få upp de här tabletterna? Men eftersom patienten vid detta tillfälle har börjat kräkas och även har diarréer så tycker man inte att det behövs för att de kommer ut och så ser man hela tabletter i avföringen och kräket. Ja, så att med den här behandlingen som är ovan, jag tror att han fick några tillfällen med CRRT, men man hade sett en förbättring redan på forcerad diures och att han hade knäckt ut mycket så kunde han till slut flyttas ut från IVA och sen skrivas ut till psykiatrin. Det är, en, det är IVAs alternativ till dialys helt enkelt. Så att hem är lite bättre men de har, de har sin dialys där. Yes. Ja, men det här är ett väldigt vi kommer gå igenom alla, hur, eller hur man, hur man brukar behandla hyperkalemi, men det här är en typisk behandling för honom. Eh, man kan nämna att kalium, kaloriden de klumpar ihop sig och lägger sig som klumpar av tabletter och det var därför det var så bra att han, i det här fallet så är det bra att han börjar kräkas, att det kommer ut. Mm. Och de här klumparna är också då röntgentäta, så då är det ju extra viktigt om de har tagit mycket att man kan, man kan röntga och se om det finns något kvar. Då ser man ju också tabletterna. Och Så kan man ju besluta om man ska på något sätt få ut dem. Mm. Men han fick ut dem spontant. Yes. Det var Så. Ja, men då kommer vi till lite bakgrund istället. Kalium som ni vet ligger framför allt intracellulärt, 90 ligger där. Sen har vi lite i brosk och ben, men det som är det mest intressanta för oss är ju de där två procenten som är extra cellulära och de är framförallt allt intressanta då på grund av att det sköter membranpotentialen. Och dem som gör det är det här natrium, kalium, ATP-aset som finns i cellmembranet. En hyperkalemi orsakas av tre principer. Och då är det om vi har ett ökat intag, minskad utsöndring eller om man har fått skifta den här stora poolen av intracellulärt kalium till att det går extracellulärt. Nedsatt utsöndring med till exempel njursvikt är den vanligaste orsaken till en hyperkalemi. Det finns också något som kallas pseudohyperkalemi som då oftast orsakas av fel vid provtagningen. Det kan vara att patienten har en trombocytos eller leukocytos som gör att det finns mer, cell, eh, mer kalium som har läckt ut eller om man har fått stas eh, eller muskelarbete i samband med provtagningen. Så det får man tänka på och misstänker man det får man bara ta om provet. Ja, för om man skickar ett, en el, ett elstatus till labb och får kalium där och man har fått hemolys så står det hemolys. Men det kan vara bra att veta att om man analyserar det i blodgasapparaten så brukar inte blodgasapparaterna kunna diffa på det och då är det då man får ett falskt kaliumvärde. Precis. Yes, Ökat intag då. Det är ju väldigt vanligt när man har en njursvikt. Äh, njursviktspatienter får ju veta att de inte ska äta vissa saker och undvika vissa saker. Men en, en, en hyperkalemi på grund av bara kost, det är mer ovanligt om man inte har njursvikt. Äh, men kalorisk mat, det kan vara till exempel avokado, banan, melon eller färsk spenat. Äh, sånt som njursviktarna känner till väl. Äh, att man tar kaliumtabletter kan ju såklart också ge en hyperkalemi, men det är mer ovanligt. Och i det här fallet som vi hade, patientfallet, så är det ju en intox. Så då var det ju inte, då var det med flit. En ganska ovanligt också. Ganska ovanligt, ja. Då byter jag. Ja, en, den vanliga är då att du har nedsatt utsöndring och det vanliga i det är att du har en njursvikt, antingen kronisk eller akut. Och man, man kan också få minskad utsöndring av kalium av lite läkemedel till exempel kaliumsparande diuretika eller den vanliga ACE-hämmarna ARB. Man kan också få minskad utsöndring om man har binjursvikt och det är ju för att då har du oftast minskad aldosteron som själv aldosteron är med i och hanterar det här. Och att inte förglömma förstoppning. till 10 procent av kaliumet utsöndras via tarmen och återupptas från, från tarmen. Och är du då förstoppad så kan du inte utsöndra det på det sättet. Så det får man inte glömma. Nej. Lite ovanligt, men... Och det här eller skiftet då från intracellulärt till extracellulärt det kan ju ske om cellerna faller sönder, då kommer det ju ut e kalium. En metabol minskar natriumkaliumpumpens funktion e och då får vi en ökad mängd kalium extracellulärt men det gör ju också att vätejoner skiftas in i cellerna som en slags Mekanism, vilket då gör att kalium flyttas ut. Eh, insulinbrist, eh, insulin aktiverar också den här natrium kaliumpumpen eh, så att insulinbrist så får vi också ökat kalium extra cellulärt. Hyperosmolaritet, eh, hyperglykemi, då är det med osmolära eh, gradienten som gör att kalium vandrar ut. Eh, motion kan ju göra att cellerna tappar en del kalium, alltså de går sönder. Och så läkemedel. Eh, vissa läkemedel, till exempel betablockerare, eh, digitalis kan göra att eh, vi får ökad Kalimex mm. Man kan väl nämna det där, att sällsynta att kan till exempel vara... Eh, leukos, eh, ly, eh, vilka, det är kronisk lymfatisk leukemi, eh, mm. brukar jag kunna ge detta. och symptom. Eftersom kaliumet är med i aktionspotentialen så säger det sig naturligt att det är neuromuskulära symptom som man kan få om man har obalans i detta och även EKG-förändringar. Lite mer ovanligt är kräkningar, diarréer och oro. Men man får inte glömma att även här har vi en fysiologisk adaption har vi en patient med, som har gått kroniskt med högre kaliumvärden så, så är de mindre, får de mindre symptom. Så man får alltid sätta det i relevans till kliniken. Har en patient troligtvis en akut förhöjd kalium och har EKG-förändringar så är den patienten mycket sjukare än en patient som har haft ett kroniskt hyperkalemi och inga EKG-förändringar. Och vanliga symptom som är logiskt också, neuromuskulära symptom, muskelsvaghet, parestesier. Man kan få, ibland få muskulatiala smärtor, palpitationer. Ibland oro och konfession. Men Det som vi alla är rädda för är ju de här EKG förändringarna. Och de är inte de är inte alltid i relation med hur högt kalium är utan det handlar lite om hur snabbt det har gått och hur den här patienten mår. Så att har vi en måttlig hyperkalemi med ekg så är det ju mer oroväckande. Yes. Det vanligaste med ekg eller det tydliga, som det brukar se ut, det är de här toppiga t Man får förkortat QT-tid. Breda QRS och p-vågen som planar ut och så till slut kan QRS-komplexet smälta ihop med t-vågen helt enkelt. Och det är det som man ser här på sidan. Om man drar ut QRS-komplexet där mer så ser det ut som en sinusvåg. Och det finns ett, man kan också kalla den typen av våg för sine wave pattern. Typiskt för hyperkalemi. Man kan få retledningshinder också av hypokalemi och ja, egentligen de flesta EKG förändringar kan man få. Och slutgiltingen BF, VT och asystolis som är de ja, dödliga förändringarna. Yes. Ja visst. Om man har en intox då får man en hypokalemi snabbt. Och då är det ungefär samma symptom. men vad man kan få också är kräkningar i diarréer och det är för att kaloritabletterna är tarmretande. Man kan till, i värsta fall få perforation av tarmen. Man kan få stenosbildning. Men kräkningar i diarré det, det är väl det första symptomet då. Till exempel som patientfallet förut. Här är samma EKG förändringar som vid en vanlig hypokalemi av andra orsaker. Men det som är intressant också är att man får sällan neuromuskulära symptom när de kommer in med en hyperkalemi av intox. En bradykardi ibland, kan ibland vara det enda symptomet, på att vi har någon EKG-förändring och då är det ett observandum. Och här ska man ju tänka så som vår patient innan, har patienten kvar tabletter i tarmen? Är det någonting vi ska plocka ut? För annars så blir det bara värre och värre. Så. Ja, och när ska vi behandla då? Referensvärdet är ju ganska tajt satt till 4,4 och sen så är det hypokalemi men 4,4 är inte riktigt någonting som vi brukar reagera på. I den här ABCD-artikeln från Läkartidningen så säger man att en måttlig hypokalemi är 5,5 till 6,5 millimol. Och Om de då har EKG förändringar, då behöver vi behandla och alla patienter över 6,5 millimol per liter bör behandlas. Men det som är vanligt när man har en avvikande elektrolytrubbning, ta om det, verifiera innan du sätter in behandling. Ja, och som vanligt att om man har en kronisk problematik så kan man vara lite mer försiktig än om man har en akut. Precis. Mm. Yes. När vi är på akuten och vi får en akut hypokalemi, vi måste behandla det nu, vi måste sätta in en akut behandling. Då är det första vi ska tänka på att skydda hjärtat med tanke på de förändringarna som en hypokalemi kan ge, det är farliga. I kg förändringarna behöver vi skydda hjärtat prio 1. då vinner vi tid. Och sen vill vi flytta kalium intercellulärt igen, vi vill öka utsändningen och vi vill minska upptaget. Det är liksom de fyra principerna vi har. Ja, och då är det lite mer i djupet på vad det är. Då. Skydda hjärtat, kalcium, ge kalcium. Det har ju ingenting med hyperkalamin att göra, den sänker inte det men skyddar för att inte vi ska gå in och få de här farliga EKG förändringarna. Då ger man 10 ml, 10 i kalciumglukonat. Ger man det på 2-3 minuter och så får det effekt i 20-30 minuter så att det är någonting som man får upprepa. Mm. Alltså jag vet egentligen inte exakt hur många gånger, men jag pratade med en läkare från IVA. De var att här, ah, det får alla. Det är husar svin. Så att man, får, man får jobba på med den. Mm. Det. Man, kan, man kan upprepa det efter, efter fem minuter redan om man märker att här är det fortfarande ingen skillnad. Så. Och man ska också upprepa det om man inte märker att kalcium går upp då i proven. Mm. Mm. Nummer två, flytta kalium intracellulärt. Det är ju den snabba sättet att få ner kalium. Det kan du göra med klassiskt insulin glukosdropp och då brukar man. Det är ju för att insulinet aktiverar atopias, natrium, kalium, ATPAS trycker in kaliumet i, i cellerna så vi får ingen slutgiltig lösning på problemet. Men vi löser det här och nu. Och, uh, om, man då är samt, om man ger insulin så måste man naturligtvis då ge glukos så att vi inte har en hypoglykemi. Så uh, man ger detta. Man uh, kan ge 20 enheter snabbverkande insulin i 500 ml, uh, 10 glukos och så ger man 250 ml på en kvart och så resten på en 2 två timmar. Men viktigt är då naturligtvis att följa med blodgas. Kolla vad är kaliumet och var ligger glukoset så vi inte får ett till problem. Sen kan man ge beta-2-stimulerare. Det är till exempel Ventolin. Uh, beta-2-stimulerare verkar på samma sätt. Det är också natrium-kalium aset som man aktiverar. Uh, så Då kan man ge Ventolin. Man kan ge 5-10 milligram som de kan inhalera och man kan ge upp till 20 milligram så man kan upprepa den dosen också. Men det förutsätter ju att de orkar inhalera. Och kan, orkar de inte det så kan vi istället ge Bricanyl som vi kan ge både subkutant eller intravenöst. Och då är det 0,5 milligram. Eller så kan man ge bikarbonat och det är ju för att man vill kompensera en acidos. Så det förutsätter att det finns en acidos som i sin tur har lett till att natriumkalium inte fungerar som det ska. Så då kan man ge bikarbonat, men det är ju också som vanligt med bikarbonat. Det är kortverkande, behöver upprepas. Om... Vill du, ska du... Nej, du kan ta. Yes. Vi vill också öka utsöndringen. Då kan man forcera diures med Furix. Om patienten har, är lite uttorkad redan så hänger man på vätska, annars kan man ge Furix bara. Men Furix 20-40 milligram intravenöst. Dialys som patienten tidigare hade, hade han CRRT. Men Hemodialys är något bättre, då får man ju kontakta njurmedicin för att få ut kalium ur kroppen. Ska vi se. Yes. Så. Och man kan också minska upptaget. Resiner, en grupp med mediciner som binder kalium i tarmen, Resonium är den kända, den billig har använts mycket och många med kronisk njursvikt med höga kalium har den regelbundet. Det finns en nyare grupp som är mer selektiv, bland annat en medicin som heter Lokelma. Resonium har ju ett problem med att den, den kan skada tarmen, man får inte ha tarmobstruktion. Ilius nyligen varit opererad för det ökade risken för tarmskador. Eh, med, och de nyare medicinerna har också något den risken. Men vad Resonium och, eh, kan göra är att binda annat, till liksom exempel magnesium eh, eller kalcium i tarmen så man kan få lågt av det även om man inte, det inte var målet. De nyare mer selektiva har mindre av det problemet. Resonium tar timmar till dagar för effekt medan de nyare kan ha effekt inom en timme. Då sätter man in behandlingen på 24 till 48 timmar ungefär. På akutmottagningen, de patienter som jag har haft så har jag inte satt in Resonium eller Lokelma. Utan då är det de andra alternativen vi börjar med. Utan eh, min erfarenhet så brukar vi ta eh, sådana resiner från avdelningen. Det är svår, svårt att veta hur mycket effekt de kommer ha. Mm. Det är väl en av anledningarna. Jag glömde två stycken fallgrupper bara. Eh, på eh, bikarbonatet. Får inte ge sig samma eh, PVK som kalcium. Ett stort nej nej. Det gör att kalcium faller ut. Tråkigt att få kalciumkristaller istället. Och även kalcium får inte ges till en patient som har en digoxinintox. Eller åtminstone, du ska vara väldigt försiktig med detta. Du får veta vad du gör. Ring Giftinfo, ring kardiologen och ring IVA om du ska ge det. Du behöver först få, få kontroll på digoxinet och sen kan du ge kalcium. Så en digoxinintox, då ger man ju antikroppar. Man kan ge kalcium men då får man späda ut det med typ 100 ml glukos och sen ger man det på 10, gånger så lång tid som 20-30 minuter. Ja, mycket, mycket mer försiktigt. Ja, det var det. Var det. Allt för oss. Tack så mycket.